Som journalist uppskattar man spelare och ledare som bjuder till och inte bara kör sarg ut på varenda fråga. Erten Fejulari kan nog inte stava till sarg ut. Han kör på, både på och utanför planen. Och därför är det rätt uppfriskande att sitta och snacka med honom när han är hemma i Stockholm och julladdar inför att återvända till Peking och kinesiska ligan, där han nu är en av de mest omskrivna spelarna efter en sensationellt bra höst i Beijing Guan. Lönen är därefter och livet som följer är något som han uppskattar. Och som vanligt börjar vi podden med en faktaruta. Ålder? 26. Familj? Singel. Bor? I Stockholm just nu och i Kina. Utbildning? Andra ring. Sen flyttade jag till Köpenhamn. Lön? Ej, svara på. Din största fotbollsupplevelse? Ja, det har väl känns som att man har några stycken. När man fick vara med det riktiga landslaget tyckte jag det är klart det var en dröm som kom upp i fullelse liksom. Sen tycker jag målet jag gjorde i Kina var så jävla mäktigt med så mycket fans runt om. Klubblaget i Djurgården har jag så bra minnen av. Känns som jag har varit med om det så mycket. Bästa spelaren du antingen mött eller spelat med? Jag fick aldrig chansen att spela med Zlatan utan mer träna med han. Så får man inte ta han så får jag väl ta Suarez har jag mött när han spelade i Ajax. Värsta motståndaren du stött på? Ja, det vet fan. Det var väl någon kines. För alla varnade mig 2 veckor innan att man skulle akta sig för han gillar att bryta ben. Så han var rätt så tuff faktiskt. Bästa publiken? Ja, Djurgården har jag... Ja, jag har rätt så nära hjärtat faktiskt. Så det har varit sjukt bra. Och sen har vi faktiskt jävligt bra publik i Kina med. Sämsta publiken? Mjällby. Vad kör du för bil? R8, men den är till salu just nu. Vad röstar du på? Moderaterna. Vad har du för motto? YOLO. När var senast du grät? Ja, det var ett tag sedan. Senast du var full? Igår. Och vad hittar jag om jag tittar på dig i brottsregistret? Blivit av med köket 2 gånger. Fortkörning eller? Okej. Okay. Vad läser du? Ingenting. Jag har en bok där som den har åkt med till Kina och tillbaka utan att bli läst. Vad lyssnar du på? Hiphop R&B. Vad ser du på? How I Met Your Mother. Var surfar du mest med din smartphone? Jag vet fan. Det är väl fotbollskanalen. Rätt så mycket i Aftonblad och Facebook och sånt såklart. Erten Fejulari har gått den långa vägen. Från Högadal, via FC Köpenhamn, Mjällby, Nijmegen, Randers, Mjällby igen, Djurgården och nu Peking. Han, om någon, kan faktiskt bedöma hur bra den kinesiska ligan står sig jämfört med exempelvis den allsvenska och den holländska ligan. För många ser ju fortfarande ner på den kinesiska ligan och jag kan inte själv känna att jag går igång. Men jag förstår samtidigt spelarna som lockas inte bara av enorma löner utan faktiskt av en marknad som växer och där fotbollen blir populära och det är bra drag på matcherna och där det faktiskt finns ett asiatiskt Champions League som lockar. Erten Fejulari, du är hemma nu, lite paus i Kina. Det blev Kina till slut. Vad var det som dröjde att du var utlånad där och sen tvekade du kanske lite att förlänga 2 år? Men det blev så till slut. Hur gick resonemanget? Alltså jag tvekade egentligen inte så mycket. Det handlade rätt så mycket om att de hade sina 4 utlänningar i laget. Som de själva lånade ut en och lånade in mig liksom. Och... De var tvungna att bli av med hans kontrakt helt och hållet och så fort det var klart så kom de fram liksom och sa att vi vill ha dig och det gick rätt så snabbt ändå faktiskt. Hur trivs du i Kina om man läser Tobias Hysén som inte annat än vill hem? Hur,
upplever du det? Du bor förvisso i Peking, han i Shanghai. Mm. Nej, jag trivs jävligt bra faktiskt. Som du säger, jag bor mitt inne i Peking. Bott i bra områden, har spanska tränare som har tränat Sevilla och Atletico Madrid på senare år liksom. Så jag har ändå känt att jag ändå fått bra träningar och vi har bra lag. Hur bra är fotbollen? Du kan ju jämföra med rätt mycket som både varit i Danmark, Holland, Sverige. Hur bra står sig den kinesiska ligan? Ja, alltså det är klart. Det finns kanske 5 lag som är riktigt bra. Och resten är väl, ja, de är sämre liksom. Det är i princip så som i alla andra ligor. Men jag tror vårt lag hade gjort det jävligt bra i Allsvenskan. Vi kör över typ alla andra lag vi möter liksom. När vi mötte Husseins lag liksom. Då var kanske bollen av ett 80-20% liksom. Så vi har ett riktigt bra lag. Vad spelar ni för typ av fotboll? Ja, det är rätt så mycket, ja, rätt så mycket man-man. Rätt så likt holländska man säger. Många lag spelar i 4-3-3-system och mycket teknisk. Och försöker komma, alltså mycket i anfall och mycket kontringar. Du gjorde ju ett drömmål som du tog upp i Fakta, utan du har också gjort en hel del mål på dina matcher. Hur känner du att det har gått för dig? Är det det enda som räknas när man är invärvad som målskytt? Ja, men det har jag märkt. Liksom. Speciellt hos oss, så är det i Kina liksom, att kvittar att man är under kontrakt. Liksom, går det liksom dåligt, då vill de bli av med det. Och det lyckas de alltid med. Liksom. Så det gäller hela tiden att prestera. Och det har gått riktigt bra för mig, så jag har varit nöjd faktiskt. Hur är livet utanför fotboll? Ja, det är... Jag bor i sjukt bra område i Peking, där det finns ändå lite internationellt folk och bra restauranger och så. Alltså jag har ändå kunnat leva och haft det bra. Klart, när man är van med Sverige och den tryggheten man har här, så är det alltid lite tuffare att komma till Kina. Men så som man själv har hört från Ali Khan och Tobi Hussein liksom, då känns det för mig att de har det absolut mycket tuffare än vad jag har det. Så jag kan absolut inte klaga. Hur går det med kinesiska? Ingenting. Typ 3 ord jag kan. Hej, tack så mycket och vad heter det? Guanxi är det enda kinesiska ordet, det betyder kontakt då. Det kan jag. Ja, inte det kan jag. Nej, men det är väl... Ja, det... Så att det behöver man inte snabbt? Nej, men eftersom jag ändå var där på lån bara, så visste jag inte vad som skulle hända mig. Nu kanske man bara för intresset skulle kanske vilja lära sig någon mening i alla fall. Det hade varit självklart kul, men det... I slutändan behövs det inte. Vi har alltid en översättare runt om oss hela tiden. Hur många kineser är det i laget och kan de engelska? Av hela truppen, låt säga, vi är 25 och vi är 5 utlänningar totalt. Så det kanske är 2-3 kineser som kan lite halvdan engelska. Resten kan inte. Det måste vara... Är inte det speciellt? Jo, det är klart det är speciellt. Det känns som att man hamnar inte i den gruppen man vill hamna i. Liksom. Det känns som att det är ju också så. Liksom, alltid när vi sitter och äter så är det utlänningar... för sig och kineserna för sig. Det låter liksom inte som en bra grogrund för lagsamman. Nej, men ändå har vi ändå på plan och på träningar känns som vi ändå har kul i alla fall med vissa teckenspråk och lite sånt. Så man har ändå man försöker ändå hitta det på bästa sätt liksom. Men det är klart, det är självklart tråkigt att man inte kan kommunicera och vill ändå få fram det man vill få sagt. Du har ju sått igenom, du har varit i modetidningar, du har många följare på den kinesiska motsvarigheten till Facebook, Instagram eller Twitter, Weibo heter det. Weibo, exakt. För man kan inte köra det, kinesiska regimen spärrar det. Ja. Vad betyder det? Nej, men det är ju som sagt, allting gick sjukt fort liksom. Så fort jag kom dit så blev man utsett till snyggaste spelaren genom tiden i klubben liksom. Som finns det inte ens att det fanns liksom. Så det var bara liksom... Och ändå är du singel. Ja, exakt. Ja, så det hände jävligt mycket. Det gick sjukt bra. De började gilla mig som person och som fotbollsspelare. Sen fick jag ställa upp på någon modig grej och det har gått jävligt snabbt liksom. Mitt namn blev rätt så stort snabbt. Hur känns det? Ja, alltså det är klart, vad ska jag säga, de 3 första veckorna tyckte det var självklart kul liksom. Att man kände sig att man har gjort det bra liksom. Det var mer så liksom, att folk kom och ville ta bilder och autografer. Det var mer för att man kände att man har gjort det bra. Men sen det blir jobbigt efter ett tag liksom. Det bor 26 miljoner invånare i Peking. Och sen när alla börjar dra igen och ta bilder hela tiden, det blir lite jobbigt. Har du vakt med det? Dennis försöker vara det så gott han kan. Dennis är alltså din kompis som är anställd av dig för att chilla med dig i Peking. Nej, ni har ingen vakt så. Det privatchaufför? Ja, det har vi. Han hämtar oss. Hur ser en vanlig dag ut? Vanlig dag? Vad ska jag säga? Träning. Gå upp. Ska vara i arenan och träna vid 10-tiden. Färdig där vid 12:30.
Och gå ut och äta lunch med Dennis. Försöker se någon sevärdighet. Sen är det hemma vid 4-5 där och kör lite gymmet där nere. Vi bor i sjukt fint boende. Som vi har spa och gym, alltså gymmar lite. Hamnar i spaet, bubblar lite. Och sen går man ut och äter igen kvällsmiddag liksom. Hur mycket resor är det? Det är ett stort land och bortamatcherna måste ju vara en bit bort. Ja, nej men det, vi har bara åkt tåg en gång liksom. Annars är det flyg liksom varje gång. Och tågresan var ändå på 5 timmar. Annars är flygresorna på mellan 2-4 timmar varje bortamatch. Så man är, oftast när det är bortamatch så är man borta totalt 3-4 dagar i veckan liksom. När ska du återinställa dig i Peking? Åker den 6 januari till Mallorca. Har vi tre veckors träningsläge där. Eftersom tränaren har varit, han är därifrån från Mallorca och var tränare där, så han vill ha oss i träningsläge där. Numera finns ju podden på Acast också. Och där är den blingad, som det ju heter lite på nysvenska. Det vill säga att vi har kryddat upp den med bilder, artiklar och videoklipp från saker och ting som de intervjuade pratar om. Så gå in på Acast så får ni se ännu mer och få lite liv i podden. När jag startade podden så ville jag ju ha nyheter. Och Ayrton Fejsulau är en av dem som bjuder på en nyhet. Den att han ska byta till det albanska landslaget. Eller åtminstone undersöka att byta till albanska landslaget. Eftersom han känner att Erik Hamrén inte ger honom chansen. Han var förvisso uttagen i oktober i bruttotruppen på 35 spelare. Men det räcker inte för Ayrton som vill vidare och vill spela för ett annat landslag. En aning förvånande sett till att han i Abu Dhabi i januari talade om att han verkligen bara ville spela för det svenska landslaget. Då hade vi på fotbollskanalen uppe frågan om just spelare som byter landslag och det började bli vanligare. Nu är Ayrton Fejsulau där också. Och kanske inte så förvånande, för om inte Erik Hamrén under den här hösten när det har varit forwardsbrist tagit in honom, då lär han aldrig ta in honom. När du drar igång din säsong med Peking, då samlas ju det svenska landslaget eller nordiska landslaget i Abu Dhabi för att köra. Du har ju varit med några svängar där. Vad är det du har saknat för att sen ta klivet in i det riktiga landslaget? Nej, jag tycker inte jag har saknat något speciellt. Det handlar väl om det enda jag har saknat, det är att få chansen liksom av Erik. Jag har gjort det bra två gånger under januari-turnén där han har gått ut och ändå berömt mig extra mycket liksom. Sen har jag fortsatt efter det liksom, gjort mål, både gjorde 9 mål på 13 matcher i Allsvenskan och sen gjorde jag 8 på 14 matcher i Kina liksom. Så det ändå, kollar man säsongsmässigt i min karriär så var detta kanske ett av de bästa liksom, har sprutat in mål och sen har jag varit med i där förtruppen inför Ryssland-matchen, men sen kom man inte med i riktiga. Så ja, det är väl egentligen ett frågetecken som jag har haft själv liksom, varför jag inte kunnat få chansen. Så då är det rätt, så är det så att du faktiskt funderar på att skifta landslag och inte spela för Sverige, spela för Kosovo istället? Nej, men det vet Erik om. Han har fått ett samtal om att vi ska kolla möjligheten att jag kan byta till Albaniens landslag. Eftersom han är inte förtjust i kinesiska ligan. Och när agenten hade möte eller samtal med Hamrén, då kom han med att han tyckte att Tobbe hade gått ner sig lite och inte fått riktig träning och så vidare. Visst, men han kan inte dra alla över en kant liksom. Jag är ju spanska tränare, Tobbe har kinesiska tränare och vi ligger tvåa och vann varje match och spelar bra fotboll och så vidare liksom. Så jag tycker det var fel att han drar det över samma kant liksom. Hur känns det att titta på Albanien som ett landslag? Nej, men sen är det klart, jag har ändå valt den karriären nu att man tänker mycket också på det ekonomiska liksom, och då är det klart, vill inte Hamrén ha mig i landslaget, och då är det självklart jag hellre spelar än inte spelar liksom. Och det är klart, det blev mycket intressant när det blev så hektiskt mot Serbien och sånt, så man vill ändå vara med. Och liksom, Albaniens landslaget har varit i mina tankar hela tiden innan med, men sen när man kände att Sverige ändå var så pass nära och fick chansen, och sen nu när du har dött ut liksom, då är det självklart jag vill ändå. Men du är född i Pristina, är inte det Kosovo? Jo, men det är, men det är ändå, man har ändå, jag har släkt. Så egentligen går man långt bak i släkten, så är vi ändå från Albanien liksom. Och det går att lösa liksom. I Balkan går det att fixa allt.
När jag pratade med dig för mindre än ett år sedan, när vi hade den här diskussionen var högaktuell i svenska landslaget många, då sa du att det är överhuvudtaget inte aktuellt för mig. Kommer du ihåg det förra året i Abu Dhabi? Yes. Hur kommer det sig att du svänger? Nej, men det handlar inte om att svänga. Det är som jag sa nu liksom, det han har i princip gett mig ett stort nej liksom, och vad jag ska kämpa för. Då känner jag liksom, då vill jag ändå brinna för något annat. Ska jag göra någonting så vill jag ändå brinna för det liksom. Och vet jag att det finns chans i Albanien, så vet jag självklart att jag kommer brinna för det och försöka kämpa in mig i platsen och prestera allt jag kan. Vad är signalerna från Albanien? Nej, de intresset har funnits där hela tiden och intresset finns nu med. Nu är det mer att kolla upp hur det funkar hos FIFA och sånt, om jag har rätt att göra det eller inte. Vad är det som kan stoppa det? För att man måste ju ha spelat en tävlingsmatch. Ja, exakt. Och det har du inte gjort. Nej, för Sverige. Exakt. Jag satt på bänken då mot Irland hela matchen. Så det är väl det är väl mer det de kommer kolla upp liksom, och granska det. Och är det grönt så finns möjligheterna. Så att när EM-kvalet piskar igång igen i mars så kan du spela för Albanien? Eller? Ja, det hade varit kul, självklart. Känns inte konstigt som ändå uppvuxen och fostrad av svensk fotboll och plötsligt spela för ett annat landslag? Men det är väl klart den annorlunda känslan kommer vara där liksom. Kanske inte konstigt, men mest lite annorlunda att här känner man ändå folk runt om liksom, och där känner man inte alls så många och inte spelare heller. Men ja, men så är det egentligen med fotboll. Det är likadant med klubblag. Helt plötsligt byter du klubb och kommer till ny miljö och sånt, så man anpassar sig rätt så snabbt. Vad ska en ung talang göra när utländska proffsklubbar börjar dra i dem och kanske även svenska storklubbars akademier lockar? Ska man stanna i den lilla klubben eller vilket kliv ska man ta? Det är inte sällan jag får den typen av frågor i mailform eller på Twitter. Och för min del har jag alltid känt att seniorfotboll verkar vara en bra väg att gå. Men Erton Feshilau, han lämnade Högadal IS utanför Karlshamn och gick till FC Köpenhamn. Och han vet hur man ska tänka som ung talang, både när det gäller agenter och när det gäller klubbval. Att flytta till Kina, du sa själv att du var inriktad på ekonomin. Är det bara pengar som styr när man flyttar till kinesiska ligan? Nej, absolut inte. Jag har ju sagt till agenten innan liksom att jag vill till Kina liksom ändå. Ja, Kina och Ryssland, det är ändå, i alla fall Ryssland är en bra liga och sjukt bra betalt liksom. Men sen blev det Kina liksom, och då tvekade jag. Men sen dök detta upp liksom, Beijing liksom. Vi har 45 000 varje hemmamatch. Boom i Peking liksom. De är oftast med i asiatiska Champions League och får resa mycket och möta både Australien, Korea och arabvärlden liksom. Så till slut vägde ändå rätt så mycket ihop faktiskt att man kunde köra på ett ja. Vilka andra anbud har du haft? För du har ju inte hymlat om under dina år i Djurgården att du har varit sugen på att ta ett kliv till. Mm. Vilka andra klubbar har varit aktuella? Jag var ju Union Berlin och träffade dem i 1 april var det till och med. Träffade dem där och de ville ha mig redan då liksom. Men ja, de tog sig inte upp till Bundesliga och då tyckte jag inte det var så aktuellt. Sen har det funnits lite lösa trådar både i Italien och Spanien i lite mindre klubbar liksom. Men då, ja, det blir ju så tufft. Det är väl det jag alltid har önskat, att komma till en klubb som ändå kan vara i toppen och kriga om någonting. Jag har alltid hamnat i klubbar där det har ändå varit liksom mer att kämpa och kriga sig för att hålla sig kvar. I NEC i Holland, där var vi liksom mitt i en klubb. Mjällby likadant, i Randers i Holland likadant. Djurgården har ändå bara hållit sig i mitten hela tiden. Och det här med Beijing var liksom att de är hela tiden, de vill kriga om första plats liksom. De hamnar alltid med topp tre liksom. Och hade ändå varit kul att vinna en titel. Du har en rätt brokig karriär, nästan Tobias Gran light med många klubbbyten. Är det något du ångrar? Nej, det tycker jag inte. Det känns som att man ändå har lärt sig på vägen hela tiden liksom. Man vet ju aldrig hur det hade gått annars. Man kan bara tro och tänka på att det hade kunnat gå annorlunda. Men skillnaden på att det jag har gjort, jag har i alla fall svar på det, än att ställa massa frågor till. Du lämnade lilla Högadal, heter den där, Högadal IS utanför Karlshamn. Exakt. För FC Köpenhamn som 16-åring. Mm. Är det du rekommenderar unga spelare idag, talanger, att ta det klivet?
Jag kan säga att det där var nog ett av mina bästa kliv jag gjort. För när jag spelade Högadal, då var jag 16 år, jätteliten, spinkig, kom till Köpenhamn. Där satte de verkligen fysiken i mig. Det där jag byggt liksom min stomme, liksom, kondition. De satte in mig i gymmet sjukt ofta i veckan. Liksom, och blev jävligt stabil. Liksom, och fick ändå träna och spela med de bästa. Liksom. Fick komma upp som B-laget som 17-åring. Och då var det liksom William Kvist och sådana som spelar i danska landslaget nu. Liksom. Och sen var jag upp och tränade med Albeck och Tobias Linderoth var där då liksom och spela med Skandinaviens bästa spelare fick jag träna med liksom. Så det där jag fick lära mig sjukt mycket där i alla fall. Varför stannade du inte i så fall? Nej, det var väl mer för att jag fick bara spela reservlagsfotboll. A-laget var sjukt bra då, jag var fortfarande ung. De spelade Champions League, så konkurrensen var ju alldeles för tuff liksom. Och då var det liksom att då får man väl ta ett steg ner för att kunna ta två upp liksom. Och det gjorde du, tog ett steg ner till Mjällby? Ja, exakt, det blev först utlånad till Mjällby i Superettan. Och sen köpte de loss mig. Eftersom jag hade bara ett år kvar sen i Köpenhamn. Sen var jag i Mjällby 2 år och sen gick jag till Holland. Och där kändes det som att man trodde du skulle ta fart. Men, ja. Nej, men det... Ja, så är det. Det är väl det. Det är stor skillnad med att tillhöra ett lag som har mycket boll och ett lag som kämpar liksom. Det, och den spelartypen som jag är, där jag gillar att ha mycket boll och gillar att trixa sig fram med spelare runt om liksom. När man inte får göra det hela tiden utan mest kämpa för att hålla nollan och så vidare liksom, då passar man inte in i det systemet liksom. Så nu är ändå fotboll ett lagsport liksom. Hade det varit enmannasport så hade man bara kunnat klaga på sig själv. Men ibland är omgivningen sjukt viktig. Och passar inte den in så blir det tufft för individen med liksom. Och sen har du varit i Randers och Mjällby igen och Djurgården. Känner du att det bara är missflyt att du hamnat just i klubbar som har haft det väldigt tufft? Jag menar, den tid du var i Djurgården var ju rätt tufft. Djurgården har verkligen älskat att vara i. Det har varit en sjukt härlig period. Vare sig du ändå var det som det har varit, har det ändå hänt mycket runt Djurgården. Och, självklart hade man önskat att det hade gått bättre med klubben. Liksom, eftersom de ändå själva har satt höga mål. Liksom, men ändå inte upplevt dem. Liksom. Så ja. Men sen är det upp till var och klubb liksom. Ska man satsa, då gäller det verkligen att satsa. Då ska det liksom kosta liksom. Det ska mycket till att ta in billigt och försöka göra något av det. Det är få klubbar som har lyckats. Du har ju sett Djurgården inifrån. Du kom under Magnus Perssons styre. Han hoppade av. Sen kom Mattias Högmo som fick väldigt ordning på det. Och nu Pelle Olsson då på slutet. Vad gjorde Magnus Persson fel som gjorde att det inte gick? Ja, det är så jävla svårt att säga. Det var jag tyckte vi hade bra material och MP är ju sjukt duktig på att prata liksom och han fick in oss sjukt mycket självförtroende och kanske det som var felet att han gav oss kanske för mycket självförtroende, att vi kanske trodde att vi var bättre än vad vi egentligen var. Var Högmund trollkarl eller skördade han det som Magnus Perssons sått? Nej, Högmund var ju mer att när allt det där hände då var det verkligen mycket kaos och helt plötsligt blev ju alla rädda. Ingen hade självförtroende. Högmund kom in med sin lugnhet liksom. Han var jävligt lugn av sig och kunde snacka med spelare och han fick oss att lugna oss liksom. För vi var stressade, vi ville bara tänka på att vi ska klara oss och sånt. Utan han fick oss att liksom vara lugna och ta en dag i taget och visste att vi kommer klara det i slutändan. Och sen kommer Bosse Andersson in och Pelle Olsson och på något sätt... Man är tvungen att sälja en massa spelare. Hur upplever man det som spelare när man är väl i truppen? Men det är ändå spelare de har sålt som har velat ta nästa kliv. Liksom. Den närmaste var ju frågan var hela tiden när han kommer dra. Han var sjukt bra. Liksom. Jag vill också ta nästa kliv. Dels också för att jag själv ville det och också att klubben ville en försäljning eftersom de ändå har investerat en del pengar. Liksom. Nu såldes Tibbe med. Så det är klart, men så kommer det alltid vara i alla klubbar. Du ser Malmö med, de säljer och köper hela tiden men de lyckas med sitt liksom. Och det är väl den processen man ska in egentligen i alla klubbar liksom, att våga köpa dyrt men du ska så kunna tänka och sälja med liksom. Hur länge ser du dig hållandes utomlands?
spelande fotboll? Nu? Ja. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har skrivit på 2 år liksom. Kan väl tänka max 3 år liksom. Och sen att man kan komma hem och kunna vara lite fräsch till att spela allsvenskan med. När jag kommer hem till Ertan Fischelär i Stockholm så sitter hans polare Dennis i soffan. Ja, han blev ju rätt omskriven i Ludvig Holmbergs reportage från Peking när han träffade Ertan Fischelär. Och då anfallsstjärnan avslöjade att han faktiskt anställt sin polare Dennis. Så Dennis hänger alltid med, även fall just när vi spelar in podd så får han in i sovrummet och softa lite. Och vi kan istället snacka om pengarna och allt som följer med när man är välbetald proffs i Kina. Det är ju mycket pengar i fotbollsvärlden. Du tjänar mycket pengar i Kina, men du vill inte säga hur mycket. Nej, det håller jag för mig själv. Behöver du jobba efter du har spelat fotboll? Nej, inte nu när jag gjort det här steget. Och det var väl mer därför jag gjorde det här steget, att verkligen skriva under ett papper, och med det pappret betyder det att man har säkrat framtiden liksom. Vad investerar du i? Just nu kommer jag ta det lugnt, utan jag kommer ta saker och ting senare liksom, när jag själv kan hålla reda på det. Nu vill ju många att man ska ge sig in i ett och annat liksom, men jag har folk bakom mig som hjälper mig med sånt, och just nu kommer jag bara ta det lugnt, bara låta det samlas. Jag menar, läser man både i Premier League och även i amerikanska proffsligorna, så många av spelarna bara några år efter de har lagt av är de bankrutta för att de har skaffat sig vanor som, och kanske investerat hos polar och liknande. Hur svårt är det att gå från att liksom vara, ja, har det gått ställt men ändå bli väldigt rik och stå emot alla lockande erbjudanden? Nej, men jag har ändå hittat min balans. Jag känns som jag ändå haft bra prylar sen innan liksom, och köpt lite dyrare grejer än liksom vanligt folk liksom. Men nu känner jag liksom, nu har jag ändå haft allt det där. Nu har jag allt sånt. Jag har bil om det, så jag, mina materiella grejer liksom. Det är inte så att jag behöver ha det dubbla eller trippla av det liksom. Utan det känns som jag har allt nu. Det är mer att gå dit och spela fotboll och göra så bra ifrån sig som möjligt liksom. Och låta liksom kontot fyllas på automatiskt liksom. Och sen får man ju ta det där med investering och sånt lite längre i framtiden liksom. Hur mycket hjälper du din familj? Jag hjälper så gott jag kan. Det har jag alltid gjort. Sen jag var faktiskt liten i Köpenhamn, då jag ändå fick tjäna mer än vad mina föräldrar tillsammans gjorde liksom. Så jag skickade alltid cash till dem och köpte bil till pappa och så sen innan. Så mycket som möjligt. Hur viktigt är det för dig? Nej, men det är klart det är viktigt. Jag är den människan eftersom de har gjort mig till den jag är liksom. Och det är klart, pappa var alltid där vid träningarna och körde mig överallt och trodde alltid på mig utan att ens sätta någon gång press, eftersom han aldrig haft med fotboll att göra. Och det är väl det jag tror någonstans, att jag är jävligt nöjd över att när man ser föräldrar som pressar sina ungar och ber dem göra ett och annat. Sånt gjorde aldrig min farsa, eftersom han aldrig visste, utan han visste att du löser det själv liksom. Du vet vad som behövs, och att jag ändå kunde kämpa och göra allting själv utan ha någon press på sig. Du har ju varit ägt av riskkapitalbolag faktiskt både i Mjällby och i Djurgården. Hur är det? Nej, det är egentligen ingenting jag tänkt på eller kunnat påverka, utan det på något sätt känns det kul. Här har det, Mjällby har inte märkt av det alls liksom, men där vet jag att jag var det, för jag vet att Chipen var inblandad i det. Ja, nej, det var ju Hasse Larsson och liknande, de ägde ju det. Men här har det varit liksom annorlunda. Här är DNA i Djurgården liksom. Och jag har ändå varit annorlunda. Jag har fått träffa dem liksom på middagar och sånt. Jag åkte resa med dem där de har bjudit in mig till Manchester City. Kolla på match och sånt där och bo med dem, äta middag och sånt. Så här har det varit annorlunda. Här har man ändå hittat en connection liksom. Och DNA är då Djurgårdens nya affärsnätverk. Ja, exakt. Det är de som har finansierat det. Carl-Johan Persson och lite andra. Ja, alltså jag har träffat på så här bra folk runt om liksom. Och det är sjukt trevligt folk. Självklart får man väl hoppas på att man har med dem att göra i framtiden med liksom. Men du tycker inte att det känns konstigt att andra människor äger en, även om spelaren formellt kontrollerar ens licens? Jo, nej, men det är väl klart, äger. Det är väl mer att de har gjort klubben och får dit mig i klubben liksom. Sen om jag blir ägd av klubben eller några enskilda människor, det har inte spelat mer så stor roll. Mer att jag måste bara prestera liksom. En sak du unnat är att du har hyrt in en polare, Dennis, som var här innan när jag kom.
att han är med dig i Peking. Ja. Hur är det att köpa med sig en polare liksom? Nej, men det känns som att det är win-win hos bägge liksom. Han får ett jobb där han får betalt. Samtidigt som att jag får min bästa vän bredvid mig hela tiden. Han behöver inte göra så mycket. Vi spelar mycket FIFA ihop, gud och äter och chillar. Lägger han sig alltid FIFA mot dig då så du inte ska bli arg som arbetsgivare? Jag vet inte fan om han lägger sig, men vinner gör jag i alla fall. Så, vet inte fan. En del av fotbollen är också agenter. Har du haft flera agenter eller samma agent hela resan? Nej, mina flesta år har jag jobbat med Lamin Touré liksom. Sen bytte jag till Patrik Mörk nu som gjorde dealen i Kina. Vad är din bild till unga spelare? Ska de ha agent eller inte? Jag tycker man ska ha det. Det tycker jag. Ja, men jag tycker man ska ha det. Men man ska ha det som tidigt och kunna jobba i så många år som möjligt. Så som jag och Lamin hade det. För då funkar det liksom bra om man hittar en vänskap och så i det. Så det inte bara blir en affärsgrej. Hur ska man veta att man inte blir blåst? För att det måste ju vara oerhört lätt att man... Ja, men som 19-20-åring så har man inte koll på löneläget i Eredivisie till exempel. Ja, men det... Slutändan blir du blåst. Så är branschen ju. Ja. Alla ska göra sitt ju. Ja. Hade inte agenter fått betalt så hade de inte jobbat ju. Ja. Det är en skön insändning. I slutändan blir du blåst. Alltså du blir... Du ska inte... Okej, blåst är lite att ta in. Du blir inte blåst. Men du vet ändå att agenten kommer ta sitt så att han blir nöjd. Viktigast är som spelare att... Vill du någonstans och ska kalla någonstans, då sätter du upp din gräns liksom. Att, hejt, får jag detta liksom, då skriver jag på. Sen om jag hade vetat att jag fått mer eller mindre, det rör det inte om. Du ska sätta upp den gränsen där du känner att, ja, får jag detta, blir jag nöjd. Sen om du vet att du hade kunnat få mer, det är skitsamma, det behöver du inte ta reda på. Du har fått det så att du är nöjd. Sen om han har fått jävligt mycket, så kommer det alltid vara. När du är het som spelare i ett stim, och visst du har en agent, men hur många andra agenter och lyxsökare hör av sig då och vill göra affärer? Ja, nu har det blivit sjukt mycket av det. Speciellt hos i somras när det gick som det gick. Det var liksom från Italien, England och Spanien och USA. Men det är klart, det är ju enkla pengar för agenter liksom. Han tar dit en spelare med en flygresa, ber dig skriva under lite papper och sen har han gjort sitt liksom. Så det är klart att alla försöker ta en bit av kakan liksom. Men det är ju det som jag sa nyss liksom, att du gäller liksom hitta en du kan i alla fall försöka ge dig det, försöka lita på och bygga upp en relation där. Varför skiftade du agent? Ni hade jobbat så länge, du och Lamin. Nej, det var väl mer att, ja, vad ska man säga? Det blev bara tufft liksom. Jag kände som att jag ville testa på något nytt liksom. Han kanske kände att han var ändå ny i branschen och har gjort det sjukt bra och gör det fortfarande jävligt bra. Men jag kände mig att han hade kanske inte de starkaste kontakterna i Kina. Och då vet jag liksom att Mörk har ju, det var han som startade där med Kina igen liksom. Och ja, då fick Mörk förtroende. Då gav jag Mörk liksom ett halvår på sig och det tog han tillvara liksom. Rubriker och Erton Feshilau går ofta hand i hand. Och en del kanske han ångrar, men det mesta ångrar han inte. Och det är inte så att han hymlar när det gäller sin gamla klubb Mjällby och vilka känslor han har för den klubben, exempelvis. Så det är bara för BLT att ta, eller Kristianstadsbladet, och köra på med en rubrik igen. Det är inte svårt att hitta rubriker kring dig, att du har ändå varit i lite olika dispyter. Henrik Rydström tjafsar du med. Vad egentligen, ni borde väl vara polare? Varför? Ja, Henke. Ja. Det är vi säkert. Jag minns inte ens vad vi har bråkat för. Någonting har väl säkert sagt om han innan. Men han är väl lika pratglad som alla andra. Ja. Och du är pratglad. Jag menar, man hittar straffbråk med Andreas Johansson. Alltså det finns ju... Det var bråk med någon tränare i Holland och du kastades av någon träning i Mjällby när ni var på Cypern. Vad är det som gör att du hamnar i det? Sjukt att jag till och med glömt sånt. glömt, det kallas förträngt. Nej, sånt är fan kul alltså. Vad fan, det är roligare för er ju. Jag klarar inte, jag är nöjd. Nej, jag vet fan. Det är väl mer som jag som människa liksom.
Jag vill mer att, ja, känner jag för det, då gör jag det liksom. Jag är inte mer att man ser fel och liksom, ja, jag drar för sig i munnen och stänger den och går därifrån, utan är det något fel, då tycker jag någon borde säga det. Och svenskar, det är ju automatiskt rätt så mycket tillbakadraget folk liksom, rätt så bekväma av sig och gillar inte att hamna i konflikter liksom. Jag är ändå rötter från Albanien liksom, och där är vi lite tuffa liksom, och så tycker jag liksom alla ska vara. Det för mig liksom, tycker man något är fel, tycker man någonting borde vara sagt, då ska det vara sagt liksom, inget mer med det. Du är inte långsint sen, utan du menar att man kan vara ovän och sen går man vidare? Jo, men exakt, absolut liksom. Visst, ibland kanske man säger grejer man ångrar kanske dagen efter liksom, och det har också hänt mig flera gånger. Men ringer du upp då och säger att fan, jag är ledsen Petsvärd, gick lite överstyr? Nej, men det var, jag vet inte vad det var. Ja, det var någon gång, ja, det här med domaren till exempel, när jag gick ut med att kalla... Ja. Domaren, du sågade domaren. Ja, exakt, och sådana där fula ord. Det är självklart, dagen efter bad jag om ursäkt. Jag tyckte fortfarande dagen efter att han var jävligt dålig liksom. Men sen att jag kallar han för vissa grejer, det är klart, det hör inte hemma liksom. Sådana grejer står jag för liksom. Men jag stod ändå klart och tydligt dagen efter och bad om ursäkt. Men ändå att jag tyckte fortfarande de gjorde fel och dömde fel liksom. Du verkar inte ha någon jättestor kärlek till Mjällby heller. Nej, det har jag inte. Varför är det så? Nej, jag vet inte. Det har jag bara inte. Du har ändå spelat för klubben i ett par omgångar. Och det är ändå Blekinge-klubb. Du är från Blekinge. Absolut, men jag har ändå gjort klubben jävligt mycket som de inte... Som de har vänt på det och fått mig att se fakta på ut liksom. Och det är väl mer sånt liksom. Hjälper man en klubb som jag har gjort liksom... De tjänade några miljoner på mig. Jag skickade Mustafa El-Kabir dit. De fick han helt gratis, tjänade miljoner på han. Och ändå fick de det till sina fans och folk runt om att jag stack till Djurgården bara för cash. Och det var det inte alls, utan hade de kunnat gå ut och sagt hur sanningen egentligen låg, så hade kanske publiken och fansen fått annorlunda syn liksom. Och, så du deppade inte nu när Mjällby åkte ur Allsvenskan? Deppade? Nej, skojar du. Det var det bästa som kunde hända. Du tycker så illa om klubben? Nej, inte illa, men de är inte värda att vara allsvenskan. Spelar du dåligt så ska man åka ut. Det är i sig korrekt. Du är rätt extrovert även på sociala medier. Så nu att du jagade någon donna. Du gick ut på Instagram och sa att du är singel och vill ha någon att dela livet med. Nej, det var helt sjukt. Alltså, det var inte igår, i förrgår. Ja, förrgår. Ja, det var helt sjukt. Nej, men jag bara... Lade upp en bild liksom och bara den känslan man har. Du vet, att man reser mycket, men självklart man hade velat... Delade med någon. Men då får du byta ut Dennis. Du har Dennis med dig. Men det där var ju liksom inget sånt desperat grej. Men bara något sånt jag skrev liksom. Och sen fattar jag ingenting. Folk har sönder... Alltså folk dödade min Facebook och Instagram. Men jag fattade ingenting. Förrän jag såg någon artikel. Då hade Nyhetsfyra lagt upp det. Som att jag är ute och söker efter sig och låter helt desperat. Men så är inte sanningen. Utan folk som känner mig vet hur bra jag har det som singel just nu. Ja, okej. Okay. Jag ska inte gräva mer i det singelut. Men du håller med om att du är liksom mycket utåt. Du är mycket på sociala medier. Varför har du det behovet? Nej, jag har inte alls det behovet. Jag känner att nu när jag ändå varit i Kina och ändå försökt... Eller ja, jag har ändå hållit låg profil. Liksom. Det enda som har skrivits då är att... När man gjorde mål liksom. Inget mer med det. Och, nej, jag har absolut inte behov av media. Annars hade jag kunnat säga fler dumma grejer för att synas mer. Men det är... Jag försöker hålla låg profil. Så inte folk får fel bild av mig. För det är så har det varit typ hela min karriär liksom. Att många har hela tiden trott att ett och annat om mig. Sen har de träffat mig ute eller på gatan någonstans. Så tycker de det är helt annorlunda. En annan del av den extroverta delen i dagens fotbollsspelare. Alla är så extremt tatuerade, inklusive du. Mm. Vad är det som drar med det? Nej, men det är... Man blir lurad. De säger det, tatuerar du det en gång så fortsätter man. Och det där trodde jag inte på, men nu tror jag på det. För att, hur många tatueringar har du? Ja, jag har sjukt många. Jag har armen, ryggen, brösten, magen. Vad har du investerat till dina tatueringar? Ja, mycket, mycket tusenlappar i alla fall. Ångrar du dig? Nej, faktiskt inte. Du ska bygga vidare? Ja, det finns ju plats på benen med, så någonting kommer det hända här framöver. Vad blir det då? Ja, det vet jag inte, det får vi se. Gillar de i Kina? Tatueringar, ja. Ja, de gillar tatueringar sjukt mycket, men de vill inte ha det själva. Men det är många i vårt lag som ändå har tatueringar.
Om du ser dig själv 5 år i tiden, spelar du i Allsvenskan igen då? 5 år? Det, vad är det då? Ja. Jo, det gör jag. Förhoppningsvis. I Djurgården? Det, om intresset finns av Djurgården när jag kommer tillbaka, så är jag självklart Djurgården första klubben jag kommer bli kanot. Men sen vet man aldrig fotboll. Nej, men det är det du hade, jag menar, du verkar gilla Stockholm som stad och du hade velat flytta tillbaka hit. Ja. Nej, jag har varit här 2 år och älskat verkligen, älskat det som har hänt här liksom. Även när det gick dåligt, så är det klart, det var ändå en period som man mådde dåligt, men ändå som helhet liksom, staden är fantastisk, folket runt om och klubben framförallt, det, ja, det är en av mina bättre, ja, bästa klubbar jag har varit. Vad ser du att svensk fotboll hade kunnat göra för att bli ännu bättre? Är det minska allsvenskan, eller hur ska man liksom ta kliven för att bli bättre? Jag menar, Malmö FF visst har spelat Champions League, men det känns som att det kanske måste göras mer. Nej, men det är ju, det är väldigt klart, kanske låter dumt när man säger det, men det är självklart ekonomiskt, det är ju självklart en bit i det hela liksom. Folk lämnar från Sverige för att dra till Danmark för kanske 20 000 mer i månaden liksom. Och då är det sjukt bra spelare som lämnar. Så klart kan man höja det ekonomiska, men ja, det är för mycket skatt i Sverige med liksom. Så är det liksom. Men det, mindre klubbar vore också fel liksom. Jag tycker det är bra som det är liksom, 16 lag. Kan ni gärna vara på träning? Ja, men det är som Zlatan gick ut och sa liksom, man ska ju försöka ta deras Malmös koncept liksom, rätt så mycket liksom, att blanda jävligt unga med erfarna spelare. Men erfarna spelare ska ändå vara sjukt bra spelare. Du ska inte ha spelare bara för att han har gjort det bra för 6 år sedan. Utan presterar du inte, så ska det egentligen kvitta vad det heter. Utan det gäller hela tiden att prestera liksom. Är man för defensiva när det gäller att släppa fram unga spelare? Alltså nu på senare år är det självklart att man har släppt fram många liksom. Men det känns som att man kan fortfarande göra det mer. Och verkligen när du väl släpper fram dem, att pusha dem liksom, bara kör på dem, för de kommer ta nästa kliv liksom. Och men känns som att kollar man, ja, 5 år tillbaka, så har det ändå hänt jävligt mycket, och det tycker man ändå ut är sjukt bra. Du refererar här till Zlatan, och jag vet att du gärna ville spela med Zlatan innan han la ner. Hur stor förebild är han för dig? Nej, men det är väl klart, nu när man är äldre människa så, ja, kanske inte han betyder lika mycket liksom. Men det är klart, när man var ung och då, som alla andra, så har man en idol och en man vill likna i spelstilen, och det är klart att han betyder mycket för mig då, eftersom, ja, man ville bli som han. Vad skiljer i ålder 7 år mellan er eller? Han är 88. Eller han, jag är 88, han är 81. Ja, precis, han skiljer 7 år. Så att när du var precis så där 15-16, ja, så började han slå igenom. Exakt. Vad betyder det för dig att ni hörde lite samma rötter, och att betyder det någonting? Jo, men det är väl det, kanske det som betyder mest, och det är väl där. Jag tror han har gett jävligt många hopp och tro liksom, med en liten kille från Rosengård till att bo i vilket palats han vill just nu. Det är väl kanske inte många som hade kunnat säga det långt innan liksom. Och han har ju gjort ett sjukt stort kliv och blivit, ja, absolut Sveriges bästa inom tiderna liksom. Både med statistik, men ändå som spelare liksom. Ja, jag menar, 9 guldbollar häromdagen gick han omkring inne på Parc des Princes med kungaparet. Ja. Är den osannolik egentligen, hans resa? Ja, men det är det. Och jag tror att han känner det själv någon gång. Men samtidigt, han lever i det fortfarande nu, och kanske då inte slått in i han än. Men det är självklart att han vet att han går igenom det han gör just nu. Det är verkligen få som får uppleva det. Vad tror du han, att han är, naturligtvis hade han ju oerhört talang i grunden, men vad tror du det är mer som har gjort att han gick hela den här vägen? Nej, men han är, vad ska man säga, lite egoivrig, vill aldrig ge sig, vare sig man tror att Zlatans karriär har bara gått rakt upp, men det har det inte, utan han har också haft sina motgångar liksom, och ändå så pass ivrig och ego att han har slått sig igenom liksom. Och det är väl där någonstans, det gäller liksom för alla spelare liksom, att aldrig känna sig bekväm någonstans, utan alltid vara sjukt hungrig efter nya grejer. Du är till en spelargeneration som växer upp med Facebook, Instagram och liknande. Vilket är ditt favorit sociala media att vara på?
Alltså jag, vad ska man säga, Tinder tänkte jag säga. Vad är Tinder? Det vet jag inte ens vad det är. Det är sån här nya matchgrej. Man matchas med brudar. Är det där du är mest aktiv? Nej, jag skojar. Nej, men det är väl Facebook. Men det är som du sa själv innan, när jag är i Kina så finns inte allt sånt. Så det är väl PlayStation för mig numera när jag är i Kina. YouTube, hur ofta tar du fram dina mål och bara sitter och gottar det? YouTube finns inte heller i Kina. Okej, men när du är inte i Kina? Hur... Nej, det är sällan jag har gjort det. Jag gör inte så mycket för sånt. Är du inne och läser, på dig själv, läser om dig själv på Flashback och liknande? Nej, det, Flashback har jag typ aldrig varit inne på. Men jag har hört att man kan ta reda på allt det. Ja, jo, det kan man. Jag ska försöka gå in och kolla vad som är sant och inte sant. Ja, det är inte bara smickrande saker som står. Om jag säger så. Ah, jag uppskattar att du tog dig tid och snackade lite. Absolut, absolut. Du får njuta av julen och utgångarna i Stockholms uteliv. Bästa ställena. Ja, det är bättre än Peking. Ja, absolut. Jag kan säga så här, självklart damerna är betydligt mycket bättre här. Men nattklubbarna där är sjukt fina. Ja, för jag var på ett som heter Nightman. Okay. Nightman, som de sa på lite. Okay. Det var väldigt bra, men det var 1996. Så det har nog hänt en del i Pekings nöjsliv. Det har hänt mycket och klubbarna är sjukt fina. Alltså, det är verkligen high-tech på allting. Liksom. Men det är klart, hellre svenska damer än kines. Så du, men du vill... Du rekommenderar svenska spelare som får chansen att flytta till Kina att dra dit, inte bara för klubbarna, nattklubbarna som Frank Working på med, utan mer för fotbollen. Nej, men det är självklart för fotbollen med. Och då, det jag rekommenderar svenska, då ska du till kinesisk klubb, då ska du ha utländsk coach liksom. Och det är det jag fått höra i Kina med att liksom, av utländska spelare, att man ska ha utländsk coach, för med kinesisk coach då blir allting, det blir också så här tufft. Kinesiska medier vill inte ha ett nytt ankare någonstans. Jag kan tänka mig att flytta dit. Behöver en löneförhöjning. Bästa. Jättebra, tack. Ärton bjöd alltså hem mig för att göra podd. Det uppskattar man ju. Det var gott om bollskor och Ärton själv körde ju bakåtvänd keps och en fotboll i nävarna. Så att det andades mycket boll. Mycket artig och trevlig, och direkt undrade han om jag vill ha något Ramlösa eller någonting när vi skulle spela in. Jag vill ju gärna ha en kopp kaffe, för det behöver jag dessa tider. Men Ärton dricker inte kaffe. Lite renlevnadsmänniska där. Men det har ju gått bra för honom ändå. Han var också lite stressad, för han och polaren Dennis, den anställde polaren alltså, skulle ut på en hel kväll. Och då fanns det inte tid för alldeles för lång podd. Men den tid han gav mig räckte gott och väl. Podden hittar ni som vanligt på Acast, iTunes och på fotbollskanalen.se och på alla möjliga sådana podcaster och liknande. Själv kör jag podcaster, jag tycker den är bra, men jag inser att det finns många liknande grejer där man kan ladda ner och lyssna på podden. Kritik, feedback, gästförslag kommer ni bäst med på olof.lund@tv4.se eller på Twitter eller på Instagram. Och podden tar inte jullov. Jag har jobbat som en tomtenisse i poddverkstan och spelat in några poddar så att vi ska klara oss ända fram till den 12 januari. Så att ni har en del att se fram emot. Jag vet inte varför jag inte gillar riktigt att avslöja i förväg vem jag har pratat med. Det är någon slags kvällstidningssjuka att jag vill sitta och hålla på den godbiten. Så det gör jag. Ni får hålla er till tåls. Men vi kan säga så mycket att tanken var att Ärton skulle gått senare. Men han var ju så bra. Så att, och framförallt var det ju en nyhet om det här att han lämnade svenska landslaget för det albanska landslaget. Och det gjorde att jag fick kasta om i schemat. Man måste vara flexibel helt enkelt. Missa inte heller att lyssna på Maud Bernhagens podd Maud eller Niklas Wikegårds podd Wikegård. De kör för fullt också i poddverkstan, så att det ska finnas material att lyssna på nu när ni är lediga. Stort tack för den här veckan.